i alla fall. Han kan inte se ut så här. Jag drömmer att parken du går på går sönder. Vi ska ta bort hans sidor. Han har blivit ovän med sin utländska frisörverkare som den där Robban. Så att vi får nog ta i ordentligt. Hur jag ska få dig att förstå hur du känns. Hur jag ska närma mig detta. Våga berätta. Simon har väldigt mycket hår så vi håller på och får lite smidigare. Alltså mer än vanligt. Ja, det kan man ju säga. Han har väldigt, väldigt, väldigt gott om det. Du är helt klart unik och speciell. Jag har minst hår på huvudet. Det kommer att. Det är faktiskt sant.